Hej allihopa och välkomna till detta webbinarie som kommer att handla om IDAIS BBR-stöd med svensk anpassning. Jag hoppas att ni alla hör bra och ser förhoppningsvis också. Jag heter Thomas Kylström och jag kommer vara er ciceron de närmsta 20-30 minuterna. Och vid min sida har jag även Stefano De Carolis som sköter det tekniska. Webbinariet kommer att spelas in och finnas tillgängligt om ni vill se på det senare eller dela med er till någon som kanske inte har möjlighet att delta just nu. Och så tänkte jag att vi tar frågor efter presentationen. Och ni kan ställa frågor genom att skriva in frågorna i chattfönstret ni ser, ner till höger. Eller så kan ni ställa frågorna muntligt efter presentationen genom att göra en digital handuppräckning. Så kommer vi ge er mikrofonen. Ni räcker upp handen genom att klicka på den lilla handsymbolen. Innehållet i detta webbinarie är då först en liten kort inledning. Sen kommer vi att prata om den svenska anpassningen som då innehåller BBR-stödet och jag kommer att gå igenom de funktionerna. Och så avslutar vi med några frågor, om det finns några. Och på samma sätt som det finns anpassningar i IDAIS i ett flertal andra länder så finns det även ett stöd för BBR-beräkningar med svensk anpassning. Och övergripande så består detta av ett stöd för BBR-beräkningar, en svensk översättning av IDAIS och dessutom väderfiler då för cirka 300-350 orter i Sverige. BBR-stöd med svensk anpassning ingår när man köper ny IDAIS standard expertlicens och går att köpa till en befintlig licens. När man installerat ett BBR-stöd med svensk anpassning så får man en extra flik i IDAIS. Den här fliken här uppe som heter BBR. Som sagt så innefattar detta en svensk översättning av IDAIS och man kan växla mellan engelska och svenska under menyn Option, alternativ. Här uppe. Dock, resurser som har skapats under menyn som har skapats i den engelskspråkiga versionen översätts inte till svenska när man byter språk. I den nuvarande versionen så finns inte heller ESPO eller den avancerade nivån översatt till svenska. Med BBR-stöd med den svenska anpassningen så följer också två paket med väderfiler. En IVEC International Weather for Energy Calculations, som den förkortningen står för, IVEC 2-filer, finns för drygt 50 svenska orter. Dessa väderfiler har tagits fram inom ett projekt som amerikanska VVS-föreningen, ASHRAE, ansvarar för. Det går att köpa väderfiler för kalenderår från samma stationer som IVEC 2-data. Och det kan man göra via företaget White Box Technologies. Och ni ser adresserna här. Som sagt, det här kommer att bli en film så ni kommer att ha tillgång till de här adresserna senare. Vidare så finns det sedan några månader tillbaka klimatfiler som är framtagna av SMHI på beställning av Svebi. Filerna genereras med hjälp av modeller och interpolation av data från en 30-årig serie mellan 1981 till 2010. På Svebis hemsida finns rapporten Klimatdatafiler för Sveriges kommuner som beskriver dessa filer. På samma sätt som för IVEC 2-filerna kan väderdata för godtycklig period laddas ned för SMHI-orterna. Denna tjänst är utformad av Lukas Lundström på Mälardalens högskola. Om vi då öppnar upp databasen. Så ser ni ASHRAE IVEC 2-väderfilerna. Först överst 52 stycken tror jag det är.
för att sedan följas av ett antal orter utav SMHI-Svebi-filer. Vi på Equa har inte genomfört någon kvalitetskontroll av de här väderfilerna, utan vi har implementerat dem så som de är. Då går vi över till BVR-stödet. För att starta ett nytt BVR-projekt så väljer man arkiv, nytt och en BVR-mall som är då flerbostadshus, lokal eller småhus. När man öppnar då så medför det att en uppsättning energimätare infogas som passar med BVRs kravställning. Ett ARIA-mått enligt ATEMP används. Och beroende på vilken byggnadsmall som väljs så sätts motsvarande zonmall som förval för nya zoner som infogas. Jag öppnar nu en modell baserad på BVR-mallen lokal. Och så öppnar jag BVR-fliken. Arkiv. Nytt. IDA Indoor Climate and Energy. Och BVR lokal. Okej. Och går över till BVR-fliken så ser gränssnittet ut så här. Formuläret i BVR-fliken består överst till vänster av ett delformulär för tidskonstantsberäkning och bestämning av DVUT. Lite längre ner så hittar vi en dialog för bestämning av max eleffekt. Och längst ned konfigurering för energiberäkning. Uppe till höger finns en tabell för tilldelning av rumstyp för respektive zon. Hade jag haft flera zoner här nu så att kunna valt en zontyp för respektive zon. Längst upp till höger så kan en BVR-version väljas. För närvarande är det BVR 21 och BVR 22 som kan väljas. Det har gått fort avseende nya BVR-versioner den senaste tiden och aktuell version från Boverket är för närvarande BVR 24. Men för de funktioner och krav som används i DICE BVR-stöd så motsvaras det av de funktioner och krav som finns implementerade i BVR 22-mallen. Vi uppdaterar BVR-stödet vartefter. Inställningen avseende BVR-version påverkar energikraven som presenteras i energirapporten och de rumstyper som energikraven ställs för. För BVR 21 finns rumstyperna bostad och lokal. För BVR 22 finns rumstyperna småhus, flerbostadshus och lokal. När en ny modell som baseras på någon av BVR-mallarna skapas så används BVR 22. Man kan naturligtvis även konvertera en befintlig modell. Om man har öppnat en modell som inte baseras på BVR-mallen så kan man konvertera till en BVR-modell under BVR-fliken. Då ser det ut så här. Och då väljer man konvertera till lokal, flerbostadshus eller småhus. Befintliga mätare tas då bort och nya installeras. Om användaren definierat egna energimätare som inte stämmer överens med fördefinierade mätare enligt BVR-stödet så genereras en lista med de ställen där energimätning pågår och användaren kan göra justeringar direkt i listan. Användaren måste själv se till att energimätare som automatiskt genereras vid konvertering loggar energier på rätt ställen i modellen. Nu konverterar jag en defaultmodell till en BVR-modell. I det här fallet så var det inga problem med energimätare. Den dimensionerade vinterutetemperaturen, DVUT, den behövs för att kunna bestämma om byggnaden ska betraktas som elvärmd eller inte. För att beräkna DVUT behöver man känna till byggnadens tidskonstant. I material från Boverket kan man läsa om handberäkningsmetoder för att bestämma tidskonstanten.
Och med hjälp av BBR-stödet i DISE kan byggnadens tidskonstant bestämmas automatiskt hur den byggnadsmodell som har byggts. Beräkningen kan göras med fläktdrift enligt vanligt schema eller med fläktar avstängda. Enligt ISO 13790-2008 ska ventilationen medräknas då byggnadens tidskonstant beräknas. För att beräkna tidskonstanten så klickar man sedan på översta körknappen i BBR-fliken. Det som händer då är att två simuleringar genomförs. Och de utförs i en separat IDICE-instans, det vi brukar kalla för child, en child-modell. Det här görs automatiskt av programmet i två steg. Om jag nu klickar på kör och så berättar jag samtidigt som det pågår. Först en beräkning för att ge byggnadsmodellens klimatskala en väldefinierad temperaturprofil. Rumsvärmarnas temperaturvärden sätts av programmet till 20 grader. Utetemperatur och marktemperatur justeras av programmet till 15 grader och solstrålning stängs av. Fläktar kan som sagt stängas av eller gå enligt normalt tidsschema. Och närmaste vardag till den 15 januari simuleras. Interna värmelaster stängs också av. Och det finns två typer av massor i DICE definierade. Interna massor av typen möbler, de tas bort, men inte interna massor av typen vägg. Programmet kör sedan en värmebehovsberäkning med maximalt 60 perioder. En medeltemperatur för hela husets A-temp beräknas. Om temperaturen faller utanför intervallet 20 grader plus minus en halv grad så får man upp ett felmeddelande. Ett exempel på det kan vara om användaren kopplat en fast temperatur till en vägg. Nästa simulering. Nu gick det väldigt fort när vi körde det här, men det skedde två simuleringar i den här childen. Den första var som sagt för att få en väldefinierad temperatur. Och nästa simulering då, den syftar till att avgöra hur snabbt byggnaden svalnar av. Det som skiljer mot ovan beräkning är att simuleringen startar med initialvärden för alla variabler som är lika de värden de hade i det sista beräkningssteget i föregående simulering. Temperaturbörvärdena för värmare i rum som ingår i A-temp sätts till 0 grader. Utetemperaturen och marktemperaturen sätts i programmet av programmet till 15 grader plus. Himmelstemperaturen sätts till 14,5 grader och modellen simuleras 60 gånger. Eventuell värmetillförsel från luftbandsaggregatet tas bort, även fläktvärme faktiskt. En medeltemperatur sen beräknas och om den hamnar utanför 14 grader plus minus en halv grad så kommer ett felmeddelande upp. Tidskonstanten sen beräknas som den tid det tog att sänka byggnadens medeltemperatur 63% av skillnaden mellan det ursprungliga tillståndet och ned till omgivningstemperatur. Om vi tittar en gång till när jag gör beräkningen så kan ni få se att det är två beräkningar som görs. Och nu klickar på kör. Och den första simuleringen för att uppnå en fast temperatur och sen sker då avsvalningsförloppet. Och tittar man på hur det kan se ut i ett diagram då, så är det alltså att tidskonstanten bestämt och som tiden det tog att sänka byggnadsmedeltemperatur 63% av skillnaden mellan ursprungliga tillståndet och omgivningstemperatur. Okej. Det var tidskonstantberäkningen. Den dimensionerande vinterutetemperaturen, det är ute. Den hämtas i en tabell beroende på tidskonstant och placering i Sverige. Tabellen bygger på material från Boverkets handbok för energihushållning enligt Boverkets byggregler. Och för aktuell ort sker en interpolering mellan tabellvärdena. Om jag väljer en annan ort, Stockholm-Bromma, så ser vi att det vi ute förändras baserat på den tidskonstant som är beräknad. Jag kan även manuellt ange antal timmar som jag önskar.
och DVUT förändras därefter enligt en tabell. Observera att det sker en interpolering mellan de tabellvärdena som finns angivna i Boverkets handbok. Här kan jag även gå tillbaks och använda det beräknade värdet genom att mappa och återställa bruten länk. Om vi sedan fortsätter ner till bestämning av max eleffekt vid DVUT. Och för att bestämma den om byggnaden är elvärmd eller inte så ska sedan max eleffekt beräknas. Användaren bestämmer först om beräkningen ska göras med fläktdrift enligt vanlig schema eller med fläktar avstängda. Samt hur stor andel av interna värmelaster som ska medräknas. Default är fläktar körs enligt tidsschema och inga internlaster medräknas. När man klickar på den mittersta körknappen under BBR-fliken så körs en vanlig värmeeffektberäkning med DVUT som fix utetemperatur och solstrålning avstängd. Himmelstemperaturen sätts till 5 grader lägre än lufttemperaturen och marktemperaturen hanteras på vanligt sätt i DICE. Nu klickar jag på kör och gör en max eleffektberäkning vid den angivna DVUT. Och fick då noll effekt. Om jag vill ändra, låt säga att jag skulle använda elvärme för uppvärmning av rumsvärmare och tappvarmvatten. Och göra om min beräkning. Ska vi se om vi får någon förändring. Och då beräknades max eleffekt till drygt 60 watt per kvadratmeter istället. Jag går tillbaks och ändrar tillbaks till fjärrvärme för tappvarmvatten och uppvärmning. Observera att max eleffekt loggas från en energimätare uppvärmning el och tappvarmvatten el. Den och den. Så det är viktigt att en så bra användarprofil för varmvattenanvändningen har tagits fram. Och det görs ju under varmvattenförluster extra energi. När man anger en varmvattenanvändning och en profil. På samma sätt som för tidskonstanten så kan användaren själv ange en maxeleffekt. Exempelvis om varmvatten inte hanteras i modellen. Syntetiskt klimat för dimensionerad vinterdag för aktuell ort används om inte DVUT har beräknats eller angivits. Tänk också på att om du använder ESPO så påverkar storleken på ackumulatortanken effektbehovet. I nuvarande version kan inte eleffektberäkningen hantera egendefinierade energimätningar. I så fall kommer ett felmeddelande upp. Jag kör om den här en gång till. Eleffektberäkningen och får då 0 watt per kvadratmeter eftersom vi har fjärrvärme som uppvärmning i det här fallet. Den nedersta knappen, körknappen, under BBR-fliken genomför en vanlig årsenergisimulering. Som ni säkert vet så gäller för lokaler att ett tillägg för energikravet får göras till följd av utökat hygieniskt luftflödesbehov. I BBR-stödet så har vi implementerat två metoder för detta, varav metod 2 är den som är förvald. Observera att detta bara är intressant om byggnaden innehåller zoner av typen lokal. Det är alltså för att beräkna det utökade luftflödesbehovet eller utökade energikravet för på grund av ett utökat hygieniskt luftflödesbehov. Om vi tittar på metod 1. Det är en egen tolkning av hur hygieniskt luftflöde kan beräknas. I det fallet beräknas det genomsnittliga maximala utluftflödet baserat på hur mycket luftflöde som behövs för att klara max börvärde för koldioxid. Beräkningen baseras på antal personer, ämnesomsättning, eventuellt andra koldioxidkällor och börvärdet för koldioxidhalten. Det beräknade luftflödesbehoven beror enbart på dessa parametrar och är oberoende av hur ventilationen de facto har körts.
Dessutom kan man logga det hygieniska utluftflödet i varje zon. I fältet medelflöde presenteras det medelvärdesbildade utluftflödet under den i formuläret angivna uppvärmningssäsongen. Maxflödet är det högsta flödesbehovet under året. Metod 2 är kanske en mer traditionell metod att beräkna genomsnittligt utluftflöde. Det baseras på antal personer multiplicerat med ett angivet luftflöde per person. Och default är 7 liter per person och sekund. Samt luftflöde per area med default 0,35 liter per sekund och kvadratmeter. Multiplicerat med en tempererad area. Användaren kan naturligtvis själv ange antalet personer genom att för hand mata in lämpligt värde. I fältet medelflöde sen så presenteras det medelvärdesbildade utluftflödet och maxflödet är det högsta loggade flödesbehovet under året. Och man måste göra en körning för att få det värden ska beräknas för medelflöde och maxflöde. Jag sätter igång en årsenergikörning och har en default-modell som går ganska fort. Observera att antal personer i metod 2 inte multiplicerat med talet angivet i procentuell andel av interna laster, det vill säga det här. Och när jag nu har gjort en årsenergikörning så har jag fått medelflöde och maxflöde presenterat. Och jag ska även fått en rapport presenterad. Om jag klickar på rapportlänken. Men för att kraven ska beräknas rätt så behöver vi ange vilken klimatzon som den här byggnaden är placerad i. Och så här ser rapporten ut. Vi har lite projektinformation överst. Information om modellen kommer sedan. En byggnadstyp och en placering vart någonstans. Lite kort om arior, A-temp och uppdelat på flerbostadshus, småhus, lokal. Vilken uppvärmningssätt vi har. De beräknade hygienluftflödena som också fanns presenterade i formuläret. Och dessutom beräknade energieffektkrav. Och längst ner har vi ett resultat i form av byggnadens specifika energianvändning, genomsnittlig värmegenomgångskoefficient och beräknad eleffekt för uppvärmning av varmvatten. Färgkodning avgör då om vi har uppfyllt kravet eller inte. Den röd innebär då naturligtvis att vi inte har klarat kravet och grön innebär att vi har klarat kravet. Ja, då har vi hunnit igenom mycket kortfattat BBR-stödet och den svenska anpassningen. Och klockan är 10.24. Vi har några minuter kvar för en kort frågestund. Ska vi se om vi kopplar bort buren och går över till tekniken och ser om vi har några frågor. För närvarande är det tyst på frågestunden och listan är tom. Som jag nämnde initialt så om ni önskar en repetition av det vi gått igenom så kommer det som sagt att finnas en filminspelning tillgänglig så småningom. Dessutom, mycket av det jag sagt hittar ni i BBR-stödets manual som ni får upp om ni trycker Function F1 alternativt använder frågetecknet när ni har BBR-stödet uppe. Då, mina vänner, är det dags att avsluta. Nästa webbinarie är onsdagen den 1 februari. Klockan 10.00. Webbinariet ges på engelska och har rubriken What can I do with the new daylight extension in Ida Ice? Då är det bara att tacka för mig, Thomas Kylström och Stefano De Carolis. Tacka för oss från Equa. Hoppas ni får en bra dag.